Välkommen till en liten oas mitt i centrala Torrevieja. Jag ska visa dig en lägenhet med 3 sovrum och 2 badrum och den ligger uppe på våning 3. Så vi går upp. Nu är vi uppe i bostaden. Och åt ena hållet här så har vi alla 3 sovrummen och 1 badrum. Andra hållet här så har vi sedan 1 till badrum. Vi har en tvättstuga. Sen har vi köket. Och efter det kommer vardagsrummet. I anslutning till det rymliga vardagsrummet har vi även en inglasad balkong. Den här bostaden ligger bara några kvarter ifrån både Playa de los Locos och Playa del Cura. Så om du tror att det här kan vara någonting för just dig, så tycker jag att du ska höra av dig till mig. Välkommen hem!